I den här filmen ska ni få följa med när Adam smygjagar dovhjort. Jakten bedrivs i början av september i södra Skåne. Ja, då är det slutet på augusti och vi är ute och kollar lite på det vilda i skogen här. Vi är på några gårdar i södra Skåne där jakten bedrivs av topphant Mats Jönsson. Och internt kallar vi detta för djurparken. Vi har tur att det är många stora gårdar och några gods som ligger tätt samman. Inga småmarker direkt, så att förutsättningarna för att hålla stora viltstammar är extremt bra just här. Och här finns alla klövvilt som vi vill. Kron och dov, vildsvin och rådjur. Älg är det väl inte något snack om att det finns, men det kan mycket väl dyka upp. Och nu är vi ute och kollar lite. Jag ska skjuta en skovel, är det tänkt nu i september. Så att vi är ute och kollar lite här och ser om vi kan hitta något spännande. Femtontal havnjur i alla fall. Men det är ingen av dem som vi letar efter i första hand, så att säga. De är lite väl små dessa. Det är bara tre fyra ungar på sin höjd. Det är någon som är rätt skaplig kanske, men inte tillräckligt. Jag sa innan att jag ska skjuta en skovel nu i september. Det lät ju lite sådär kanske. Jag ska försöka skjuta en skovel rättare sagt. Genom ett samarbete som jag har med gårdarna. Och det är givetvis inget så som man gör i en handvändning. Men här finns extrema möjligheter för att lyckas. Här är ett antal tusen hektar sammanhängande mark. Och en egen stam av havnjur så kallat. Och uttaget är väldigt lågt här. Det skjuts en och annan på någon drivjakt och det pyrschas ett par stycken. Så att, det är som sagt ett väldigt litet uttag och här är väldigt gott om havnjur just i den här regionen. Och givetvis vill man skjuta så stor hjort som möjligt och gammal hjort. Men för min del så vill jag också att jakten är bra. Liksom, och, just den här förvaltningsbiten är ju lite knepig. Man ska försöka skjuta hjortar på retur. Det finns ju inte i min värld så kallat. Det är väldigt få havnjur som blir så gamla. Och för min del så är huvudsaken att jakten är bra och att det är en fin hjort. Och att man har haft en bra situation helt enkelt. Det är det viktiga.
Och sen om den håller guld eller brons, det är inte så kvistigt, även om man vill skjuta den så stor som möjligt såklart. Men det viktiga är jakten. Det går en stor kron nu. Här i denna mossen har vi några stora havnjur som går dov. Så det är väl detta här som känns hetast. Här ska vi inrikta oss i första hand i alla fall. De är inte ute nu. Det går en stor kron här nere i kanten. De har börjat bröla så smått här nu. Alltid speciellt att gå ut på jakt en premiärmorgon. Hjortarna i Adam letade efter lös med sin frånvaro denna morgon. Men det kom ju ett kvällspass också. I alla fall på plats i den här mossen. Nu är kruxet på hur fanken vi ska komma ner till dem. Vinden är riktigt dålig och där är någon kron ute bland dem också. Det kommer inte bli så himla lätt detta. Jag tror det är fyra. Den är inte så stor den där. Det har vi gjort en liten manöver här. Vi har kommit runt i skogen. Vi ska försöka komma åt hjortarna nu från ett annat håll. Hoppas att vinden är med oss. Hoppas på det bästa. Vid smygjakt handlar det mycket om att lägga upp en korrekt strategi och dra nytta av terräng och väder och vind. I detta fallet rörde sig hjortarna ute i ett terrängområde med vass och säver där Adam la vind mot dem. Så strategin var att ta sig runt i skogen och upp i ett torn som fanns i andra änden av området.
vet inte till. Skåvel. Han är rakt ut. Är det en kron? Skit också. Jag ser på hornen. Den kommer rakt ut då. Den kommer rätt på oss nu.
alltid det höga gräset, så att nu ska vi göra en man över och försöka bo oss på en. Det känns som att det kan vara ett vinnande koncept nu. Klockan går jättesnabbt och mörkret kommer. Vi ska göra ett försök. Jag fick lite flygträning i alla fall. För helvete. Vad spännande. Bra, Patrice. Grattis. Tack, Tove. Jag ska bara kolla så att allt är grönt. Jag ligger och slår lite morgon. Det är så att man ligger still nu i alla fall. Vad spännande. Den har vi faktiskt jobbat röd för. Först när den kom ut så trodde jag spontant att det var den hjorten från i morse, men det är det inte. Men den är inte superbred i skålarna, men den är jättefin. Vi har haft en spännande jakt och taktiken lyckades, så att det är jag jävligt glad för. Man blir helt slut när man ska stå så här länge. Jag ska fan och kika på honom.
Nej då. Jävligt stor i kroppen. Jag har hunnit få lite färg också. Det är som sagt ingen monsterhjort, men den är fin. Får de ålder? Nej, den är ju inte supergammal en sån här. Det är ju svårt på doven att bedöma. Men man ser lite på grovleken och ögontaggarna och så. Betarna igen. Den är 4-5 år gammal. Det är den ungefär. Så planen lyckades i alla fall. Det är skönt. Det är inte helt lätt att smyga sig på den här ute i det här gräset. Det hade varit väl styvt från tornet. Där har vi gått ungefär 150 meter någonting. Ja, ungefär. Det är inte den hjorten som vi såg i morse, för den hade jag en sån krok till. Nej. In här. Fördelen med att skjuta dem nu innan på onsdagen är så att de är lite hela i hornen. Men det har ju bott några stycken här inne i mossen som vi har sett nu. Det här med att skjuta septemberhjortar är ju lite dubbelmoral eller så. Vi kan göra det. Egentligen ska man ju spara dem till brunsten, i alla fall de som är fina. Men här nere är ju bara guds och större gårdar som angränsar. Väldigt få småmarker, så det gör ett. Det har ju gått om hanjur och de har hyfsat hemma, så att man kan skjuta ett par stycken utan att det gör någon större skada. Han kom ju gåendes mer eller mindre rakt emot oss. Så en smäll i grovhalsen, det gick han ner på. Det är alltid skönt när de lägger sig direkt. Vad säger vi om skotthåll? Vad kan det vara? Ja, det var inte jättelångt. 30-35 meter kanske. 30. Kan vara 25 oss kanske. Är detta en av dem du sett innan, tror du? Det kan vara den vi hade ute första kvällen ihop med den som hade de ojämna hornen. Jag tänker på den lilla fliken här. Det känns som det.